precis kommit fram till vattnet och idag är det regnbågsfiske på schema. Så det här vinterfisket är ju något helt annat än sommarfisket, och det gäller ju att ta vara på möjligheten att ge sig ut på vatten så där, som man inte kommer åt i vanliga fall kanske. Så att, se vad den här dagen har att bjuda på. Det ska bli en riktigt spännande dag, och förhoppningsvis så kanske vi lyckas få med oss en stor regnbåge. Vore det jäkligt skoj. Nu tänker jag att vi ska försöka köra lite djupare. Vi går till det stället som har minst borrade hål. Där ingen annan sitter, så får vi se. Det är kanske en flopp. Men det, även det ska lösa sig. Jag tror jag går på en blink. Blink med ett blänke. Och sen en krok. Så här. Och så sitter blinken bara applicerad högst upp i det. Så fort det här kommer i kontakt med vatten så börjar blinken och lysa. Det här brukar locka till både regnbåge och rödingen då. Och jag ska börja prova med lite maggot. Så riggar vi, så kör vi. Är jag högt upp nu? Ja, du tar mitten. Mitten? En meter. Nu kommer emot in. Nu är jag framme. Men två här. Cirklar runt. Nej. Så där då. Första fisken. Den är fin, den där. Den är fin. Riktigt fin. Det kom in så fyra stycken på ekolodet som kom in, så höjde jag betet och då klippte de, eller en av dem rättare sagt. Ska vi se. Ja, fin. Ja, den är fin. Regnbågen. Ja. Vi ska se. Vill du ha högt då? Ja, den är stor. Hur stor? Nej! Jättestor. Ja. Lite för het helt enkelt. Vi kanske har spelat ut den lite mer. Faktum är att den räta kroken. Den är riktigt fin fisk där. Ja, ska vi inte svära på filmen? Fan. Ja, klockan är strax efter lunch och fortfarande lika segt. Som vi vet, Mogge tappar ju en jättefin regnbåge alldeles precis i hålet. Så jäkla surt alltså. Men övrigt så har det varit, ja, det har varit jäkligt stilla för alla. Jag har inte sett egentligen någon. När jag är ute så här i alla fall, när vi är ute och pimplar. En grej som jag tycker är jäkligt nice, det är att ha massa färdigriggade spön. Det gör det jäkligt enkelt. Om jag kan byta snabbt, slipper rigga om ett och samma spö. Men idag har jag kört väldigt mycket med Okuma-rullen. Och det här är Ceymar heter den här modellen. CMBF. Och den här har en bait feeder funktion som jag kommer använda jäkligt mycket. Och då har jag gjort så enkelt att istället för att fälla bygeln på haspen, jag upplever när man kör nylon att fäller man bygeln så blir det oftast trassel. Jäkligt enkelt. Så i det här fallet så ställer jag in bait feeder funktionen på den här ratten på lite lösare inställning, och så bara knäpper man ner. Och då kan jag enkelt bara dra ut. Då får du ett jämnt linutsläpp. Så, och sen fäller jag bara över tillbaks. Pang! Och då går han över till den vanliga bromsen som jag ställer lite hårdare. Jäkligt smidigt. Och sen är man igång. Och jag och Mogge pratar lite om att vi eventuellt ska försöka
ja, gå ut på det allra djupaste. För det är ingen som har varit där ute. Kanske för att det är dåligt, det vet jag inte. Men vi har ju ekologer med, så vi tänkte att vi sticker ut och kollar vad som händer ute. Så vi plockar ihop och sen så knattar vi ut några meter. Bättre på nya ställe heller, Mogi. Nej, det var det inte. Men det var inte sämre heller i och för sig. Nej, det är tufft. Men de som säger att det bara åker ut och hämtar regnbåge, de har helt fel. Ja. Det är mycket fisk i rörelse. Och, alltså det är det som är lite intressant med modern ekolodsteknik också. Att nu ser man ju verkligen hur fort de faktiskt kommer. Vi har ju fiskar som är inne, tittar, försvinner på bråkdelen av en sekund ibland. Alltså de rör sig otroligt mycket. Jag har i alla fall levt i villfarelsen att när det är is och kallt i vattnet så står fisken väldigt still. Det kan man ju säga att det gör de verkligen inte. Vi är tillbaka där vi började i morse. Vi har provat runt lite och de flesta har väl gett upp. Vilket är förståeligt, som sagt, det har varit en otroligt seg dag. Men direkt vi kom tillbaka till första stället så 3-4 riktigt stora ekon på livescopen. Men nej, de går bara upp och så ser de grejerna och så bara försvinner de. Men det är riktigt, riktigt spännande. Mörkret föll snabbt över oss. Och även om de senare timmarna blev utan fisk, de stora ekorna och den tappade fisken gav oss en blodad tand och en spänning som var svår att släppa. Att snabbt återvända och få en revansch blev en självklarhet för oss båda. Och några dagar senare så var vi på plats igen. Ja, vi är tillbaka. Nedlaget var ett faktum och det sved. Till och med på regnbågsfiske är inte alltid bara att åka och hämta dem, som sagt. Vi har valt en dag som vi har mildare väder och betydligt mycket mindre folk här. Och ja, vi vet ungefär vart vi ska röra oss nu i alla fall för snabbare försöka lokalisera fisken. Ja, idag blir det mer förflyttningar, kortare stopp på varje ställe när det är lite färre människor ute på isen. Så har vi fler platser att fiska av, så att efter första stället gör vi en ny förflyttning, bara några 100 meter. Oh, det ser bra ut. Var kvar där, Jonte, han är på väg mot dig. Det var jag. Det är en stor fisk, Mogi. Ja, det var ett bra hugg. Äntligen. Alltså, det är helt sjukt. Jag har aldrig sett det där på pimpel. Det där var det värsta jag sett. Äntligen. Ja, jag lugnar. Men... Han går väldigt högt upp under isen. Så att det är lite speciellt att drilla den här, kan jag säga. Jäklar vad han gick hur långt som helst i hugget. Kanske var lite lös livbroms, men... Sen tvärvände han och kom emot mig, så jag var helt säker på att det brände. Oj. Vi ser om vi kan vända upp den här. Vilken vacker fisk. Så där då. Det var de här vi kom för. Det var ju det. Vilken jäkla regnbåge. Det var det värt. Riktigt fin fisk. Vilken regnbåge. Kolla, vacker. Jäkla starka. Ja, häftigt.
Ja, kul fan. Efter det var det så jäkla svårt. Liksom. Ja, verkligen. Och den här var inne och kika flera gånger. Och när jag satte fart på grejerna så följde den med. Och så stannade jag och så satte jag fart igen. Då kom hugget. Och så brakade det bara iväg. Ja, det är så himla kul där. Riktigt starka fiskar från isen. Det är rätt speciellt att drilla stark fisk rakt under hålet på korta spön. Så om du testar det så gäller jag det. Fantastiskt kul. Och vilken regnbåge. Den var tjock och fin och färgerna var... Det var en praktfisk faktiskt. Och även om det är ett potentiellt vatten så tycker jag att... Jag tycker det är riktigt kul. Vinterfisket är för mig personligen kanske ett substitut mot båtsäsongen och öppet vatten såklart. Men det är riktigt spännande. Dags för oss i kvällen. Packa ihop. Det var det två riktigt tuffa dagar som vi vet. Men till slut så vart vi belönade med det vi kom hit för. En riktigt fin regnbåge. Det är så här det kommer vara under hela säsongen. Toppar och dalar. Ibland så lyckas vi. Och ibland så går det mindre bra. Men det är det som gör hela äventyret i fisket. Och det är riktigt spännande att ta med er på den här resan med Okumas YouTube-kanal där vi kommer gå igenom grejer, utrustning och så vidare. Så tills nästa gång, ha det bra, hej!